Ja, här står jag med Anders Ferber och hej Anders. Hej, hej. Det är din första kongress som förbundsordförande här och du har blivit nyvald till en ny mandatperiod. Hur känns det? Det känns alldeles utmärkt. Det är en fantastisk förtroende och det är en enorm utmaning och jag känner stor ödmjukhet inför det här uppdraget. Jag har haft uppdraget i 2 år nu efter att Stefan lämnade, men det är något speciellt att det blir kongressordförande. Så det tackar jag verkligen kongressen för. Ja. Vad har du fått för respons på din öppningstal där du var väldigt tydligt var IF Metall står när det gäller Sverigedemokrater? Mycket stark och fin respons och jag noterade att det avsnittet i talet som just kraftfullt kritiserade Sverigedemokraterna, det var det som rönte den längsta applåderna och det glädjer mig så enormt mycket. Det visar att kongressen står enad bakom att vi ska förpassa Sverigedemokraterna till historiens avskrädeshög. Och vad hoppas du det blir av kongressresultatet i år? Jag tycker det är en bra diskussion vi har. Vi är ju mitt inne i första blocket nu och jag tycker det är väldigt skoj att höra alla talare, alla yngre som kanske är på sin första kongress och pratar för sina frågor. Det är ett engagemang som gör att när sen väl kongressen beslutar och vilka frågor vi ska driva, då ska vi driva med full kraft hela förbundet. Ja, vi har 2 val i år och det är EU-val och riksdagsval och vad är det för roll för Metall, de här valen? Hur kan du berätta lite grann? Absolut. Alltså, både parlamentsvalet nu nästa söndag, där det är sista chansen att lägga sin röst, har en enorm betydelse. Vi vet att ungefär 6 av 10 beslut som fattas ute i kommunerna påverkas direkt av beslut fattade i Bryssel. I riksdagen är det ännu fler. Det har en helt avgörande inflytande på våra villkor, vilken majoritet som finns i EU-parlamentet. Det är precis likadant som med riksdagen. Finns det en blå majoritet, då blir det blå beslut. Finns det en röd majoritet, då blir det röda beslut. Så är det i Europa, så är det i riksdagsvalet i höst. Och jag hoppas verkligen att våra medlemmar och förtroendevalda gör allt. Dels inför parlamentsvalet och de dagarna som återstår att mobilisera, att verkligen motivera människor att rösta. Och sen naturligtvis att vi efter 8 år kan sätta Reinfeldt, Borg och gänget i arbetslöshetens kö. Det är ett viktigt, viktigt mål för IF Metall. Och vilka utmaningar står IF Metall inför nu? Nej, men det är de utmaningar jag nämner. Alltså, det är, vi har en stor diskussion inom förbundet om framväxten av otrygga anställningar. Vi måste ta den frågan på stort allvar. Vi måste driva den under kongressperioden och kanske också till och med mot kommande avtalsrörelse. Därför att människors villkor och människors trygghet på arbetsplatsen, det är en kärna i vår verksamhet. Det är oerhört viktigt. Och hur tycker du att kongressen har varit hittills? Det är fantastiskt. Ja, det är fantastisk kongress. Det är alltid fantastiskt med kongress, men den här är ännu mer fantastisk än alla andra kongresser. Jag vill säga tack. Och hoppas att det blir en riktigt bra helg, kongresshelg kan vi säga, va? Det blir det. Tack så mycket Anders. Tack för det. Gött.